Är det där långt in mot Östafan? Ja. Kom igen, Peter. Den var grym. Victor Strandsson läggs åt lite lugnare. Ja. Gör han mål på. Det är bara det här. Det är bara det här med två straffar för dem. Ja. För de spelar in alla. Vi tar! Ja! Det är den andra. Det är så lätt att hålla. Nej. Och Claes Andersson. Det är bara så att de leder med 2-0. Ja. Oh. Ingenting som man kan göra med det. Kom igen, Robban! Men de hade bara det. Ja, det nej, men de har Hallå. Ralle. Kom igen, Robban. Möt ner dem. Ja, fel. Snubbel då här. Go! Yeah!
Håll upp nu! Jävla bra! Kom igen nu grabbar! Kom av sig till! Taktik de här orangea. De backa bak och kör på försvar. Det kommer de kanske lyckas med. Oh,
fram. Så de blir ju stressade. Jag bara försökt stressa dem då. Nej, precis. Tony. Bort med bollen. Oj oj oj. Det var farligt. Tur Jesper är snabb. Styr bara ut. Kör på!
Ja! Det där är det. Det här måste de göra mål på annars. Bra, Tony! Framåt! Rätt om det mitt i målet. Och då får vi matchens första spelmål. Robert Fors reducerar genom mål av 8. Radoslav Helling. Kom igen, Robert! Framåt! Erik fick en smäll där. Ja. Han fick nog någon armbåge eller någonting i bröst. Ja, det var fast. Det är lugnt. Det är synd. Nej. Oj. De har ju inte varit direkt otagbara. De har ju varit mitt i den. Ja, precis. Bra, Robban! Såg ut som det, eller? Ett mål till nu. Nej, jag följde i bollen. Jo, nej. Lite
kanske. Ja, varför gjorde han så där? Det var ju inte så. Blir de äta om de blir oavgjort? Ja, så sa de att de ska vara med innan. Ja. De sa att de ska vara med innan. Jag har inte räknat på det. Det är matchen slut. Den slutar 2-2. Det är resultat.